Treta gränser som flyttar på sig eller flyttfåglarnas väg blir inte nödvändigtvis alltid så snyggt då man gör det för hand på följande sätt. Men det finns en tjänst som kan användas för att rita in animerade saker på Google Maps som botten. Tjänsten heter Animaps. Skapa ett konto och logga in. Skapa därefter en ny karta och namnge den. Jag börjar med att rita in en linje som också kan vara ett område, alltså ett fält. Och väljer att animera den. Därefter ska jag sätta en ny tid på tidslinjen som är lite senare. Och väljer att animera samma linje igen. Jag flyttar på punkterna. Och därefter avslutar editeringen. Och jag väljer igen en senare punkt. Och väljer att animera. Och samma sak. Här är det bra att vara medveten om att till exempel på Rysslands sida så kan man inte göra animeringar av någon orsak. Dessa kartor kan vara offentliga så att alla kan länka till dem och använda dem, eller så kan de bara vara i ditt eget bruk. Efter det här så kan man spara och välja playback och se hur animeringen ser ut. Och nu är det enbart en linje som rör sig, men man kan också ha en stig, man kan ha bilder som poppar upp, man kan pausa animeringar och man kan använda noggranna exakta datum. Och här väljer vi länk eller att bädda in kartan.